Yes, då kör vi en liten prata här om beviskrav inom straffprocessen. Inom brottmålet alltså. Och vi ska nämna några begrepp här eller formuleringar som ni har hört i många andra sammanhang och säkert kan och känner till. Och i så fall kan man hasta igenom det här lite grann om man vill. Den lägsta misstankegraden kallar vi för kan misstänkas. Och sen kommer skäligen misstänkt. På sannolika skäl, tillräckliga skäl för att åklagaren ska väcka åtal och slutligen ställt utom rimligt tvivel. Nu ska jag prata om de här i kommande slides här. Den här kan jag säga att den nämnde jag nyss. Det beror på när ni tittar på det här såklart, men nyss i min inspelning i alla fall om när jag pratade om avslutningen på en förundersökning, om åklagare kommer fram till att ja, men här, det räcker för att väcka åtal. Då är vi uppe på den här ganska höga beviskravet. Som sagt. Ställt utom rimligt tvivel betyder ju att det är den här personen som har begått det här brottet helt enkelt och den ska också dömas då till ansvar för det här brottet. Men vi börjar med kan misstänkas och det här regleras i 23.9 rättegångsbalk. Det är den lägsta misstankegraden. Det finns svag bevisning, men det är någonting som pekar i alla fall mot att den här personen har något att göra med det här brottet. Det är alltså, man är inte på den här nivån om man bara säger ja, det är en person. Den kan vi misstänka. Utan det måste finnas någonting konkret som pekar mot att det faktiskt kan vara den här personen. Ett exempel vi kan ta som ska följa oss lite grann här. Vi har i vårt klassrum en situation där det finns fem personer och en plånbok. Och den här plånboken försvinner. Alla fem som befinner sig i det här klassrummet kan vi då säga faktiskt kvalificera sig för den här misstankegraden. De kan ju misstänkas. Det är de fem som var på plats när vi vet att plånboken försvann. Väldigt låg misstankegrad, men ändå faktiskt så att det är de här fem som kan misstänkas. Jag kommer i senare delar bygga vidare på det här och säga, liksom, ja, men okej, vad får det för betydelse att man kan misstänkas? Eller vad får det för betydelse att man är skäligen misstänkt? Det är först då som det här blir superrelevant att kunna. Att bara lära sig de här sakerna utantill är ju, ja, det är lite kul, men det är relevant när vi kopplar på tvångsmedel sen till exempel med frihetsberövande tvångsmedel. När och under vilka omständigheter och hur kan vi frihetsberöva människor under en förundersökning? Och det är kopplat till de här olika beviskraven. Nästa nivå är då skäligen misstänkt. Det här framgår av 23.18 och 24.6. Och sen så är det så här, och det har jag sagt innan också, att rättegångsbalken innehåller jättemånga paragrafer som på olika sätt är relevanta. Och jag vill att ni, när ni läser, när ni pausar här och läser, ni läser lite innan, lite efter, ni ser vilket sammanhang de här paragraferna befinner sig i. För att det är förenklingar som vi gör här, när vi har skapat det här presentationsmaterialet, jag och min kollega. Det är förenklingar, för vi har inte med alla lagrum. Och detta är också processrätt 2 på högre nivå. Ni förväntas kunna fylla ut själva med sånt som är närliggande. Jag har också en ganska låg grad av misstanke. Vill man, och i vissa sammanhang, här vet jag inte hur det faktiskt är i vår kursbok, men i viss litteratur så lyfter man fram att skäligen misstänkt betyder 50% sannolikhet att den misstänkta är skyldig. Ganska mycket som pekar ändå mot den här personen, men det finns också en hel del tveksamheter som gör att vi inte är 100% säkra. Ganska långt ifrån 100% säkra. Mycket mer än kan misstänkas, men det är fortfarande bara så, lite 50-50. Det finns mycket som talar för, det finns också en hel del som talar emot. Exempelvis så är det så här att i det här klassrummet så finns det ett vittne som säger hur en person var vid just den här bänken. Jag är jättehungrig, min mage kurrar mycket. Jag ber om ursäkt om ni hör det. Kanske ni inte gör. I så fall var det helt
obetydande information ni fick just nu. I alla fall, vi har klassrum, fem personer, kan misstänkas för att en plånbok har försvunnit. Ett vittne säger att Daniel var där vid den här bänken och rotade runt lite grann. Varför gjorde han det? Det är ju inte hans bänk, det var ju inte hans material som låg där, inklusive den här plånboken. Då kan man säga att misstankegraden mot mig har stärkts från kan misstänkas till skäligen misstänkt. Det är ju fortfarande så att det finns mycket oklarheter, men det finns ändå en hel del nu som pekar på att ja, kanske är den som är mest trolig att jag är involverad i det här i alla fall. Nästa nivå kallar vi för på sannolika skäl. Har vi 24.1 rättegångsbalk, förlåt, inte brottsbalk. En högre grad av misstanke då. Misstanke framstår vid en objektiv bedömning som berättigad. Det krävs mer bevisning, till exempel vittnen eller teknisk bevisning. Återigen ska vi försöka hitta någon form av sån här liksom sannolikhet. 75% sannolikhet, alltså mer än 50, fortfarande inte 100. Inte ens supernära 100 faktiskt. Jag var skäligen misstänkt när jag var där och rörde runt på den här bänken där plånboken låg i klassrummet. Dessutom finns det nu ett vittne som säger att jag höll i plånboken. Inte bara var på platsen där och rörde runt, utan tog upp plånboken och höll i den. Kanske också såg mig stoppa ner den i fickan. Det betyder ju inte att jag har stulit den. För att när vittnet vände bort blicken sen så kanske jag tog upp och la den på bänken igen och så kom någon annan och tog den. Men jag har i alla fall setts hålla i plånboken och kanske dessutom till och med stoppat ner den i fickan. Nu finns det ju en hel del som pekar mot att det är jag. Vittnesuppgifter är ju viktig bevisning i ett brottmål. Så på sannolika skäl kan jag nog misstänkas för det här brottet. Sen nästa nivå har vi då tillräckliga skäl för åklagaren att väcka åtal, 23.2 och 26 rättegångsbalk och lite runt omkring där såklart också. Här är åklagaren så säker att han förväntar sig, eller hon, en fällande dom. Alltså, jag är skyldig utan rimligt tvivel, menar åklagaren. Cirka 90% säkerhet från åklagarens sida. Jag ertappas med att stjäla plånboken. När jag stoppade ner den i fickan, då konfronteras jag. Och sen så har vi en obruten händelsekedja här egentligen till dess att vi kan konstatera att plånboken tas om hand av polis och så vidare. Alltså nu känns det ju som att det var jag som stal plånboken, eller hur? Här är det liksom fritt fram för åklagaren att väcka åtal, för det här kommer ju leda till en fällande dom. Tänker i alla fall åklagaren att det är ganska rimligt att det är så. Och sen den sista nivån, då har vi den nivån som domstol kräver för att domstol ska komma fram till att det här ska bli en fällande dom. Då ska det vara ställt utom rimligt tvivel. Ställt utom rimligt tvivel betyder inte att vi är helt fantastiskt säkra på det här. För att, vadå, 100% säkra kan vi väl aldrig vara. Men det ska vara ställt utom rimligt tvivel. Det är inte rimligt att tänka sig att det har gått till på något annat sätt. Så nära 100% vi kan komma alltså. Och då kan man väl säga så här att om åklagaren lyckas lägga fram den här bevisningen, vittnet säger att jag stoppade ner den i fickan, polisen kom till platsen, tar plånboken ur min ficka. Dessutom, och det här vet ni ju för att om ni har tittat och jobbat med straffrätten och det här liksom att för stöld så måste jag dessutom ha haft uppsåt att tillägna mig den här plånboken. Och, ja, då finns det saker som tyder på att jag faktiskt hade uppsåt att tillägna mig det här. Och så. Då är det ju så här att det är ju inte rimligt att tänka sig att det är någon annan som har tagit plånboken. Att det är inte, alltså,
Som sagt var, åklagaren måste också kunna bevisa att jag faktiskt hade uppsåt att tillägna mig den här plånboken. Men vi leker med tanken att åklagaren lyckas liksom lägga fram som bevisning som styrker det. Ja, då är det inte rimligt att tänka sig att det har gått till på något annat sätt än den gärningsbeskrivning som åklagaren lägger fram för domstolen. Och då ska jag dömas för det här brottet. Detta är beviskraven. Sen såg jag här nu att det smögs in begreppet åtalsunderlåtelse. Det har jag pratat om tidigare också. Det kan ju vara så, och det är relevant i det här sammanhanget också. Det kan vara så att åklagaren gör bedömningen att det här är tillräckliga skäl för mig att väcka åtal. Men jag gör inte det ändå. För att till exempel kan det vara mindre allvarlig brottslighet och som inte drabbar någon enskild person. Det är ibland tar jag exemplet en person som mördar någon och på väg, alltså som en del i att mörda en person så har man på ett olagligt sätt kommit över egendom som tillhör någon annan. Men den personen har fått tillbaka sin egendom och på det hela taget så är det ingen som har lidit skada av det här, att egendomen, kniven eller vad det nu kan vara som någon på ett olagligt sätt kom över från någon annan. Det är ingen som lider av att den kniven blev då kanske stulen, brottet stöld kanske begicks där. Och sen så, det finns dessutom tillräckligt för att väcka åtal för mordet. Ja, då är det kanske ingen idé att man lägger in den här ringa stölden också, utan det kommer inte påverka straffet på något sätt och då kan man välja åtalsunderlåtelse. Det är ett exempel på när åklagare väljer åtalsunderlåtelse. Bra, det här var beviskraven tror jag. Precis, nästa del ska jag prata tvångsmedel.